Nu pågår svensk mästerskap i dressyr för pararyttare, alltså funktionsnedsatta. Svensk mästerskap betyder att man rider två klasser. Och en del rider på sina egna hästar och några rider på lånade hästar. Jag är från Solna ridklubb. Jag har varit med och arrangerat det här och bett klubben ha det. Jag vet att vi har väldigt bra djur som klarar av det här. Både hästar och ponnier som är stabila och som skulle klara av det här med en ryttare som bara hoppar upp och rider 30 minuter och sen klappar på och hoppar av. Det är inte alla ridskolor som har det tyvärr. Vi andra nu just nu tror jag att vi ser Gabriella Löv på banan. Hon rider på sin egen häst Doniro, hon kommer från Gotland och rider också i landslaget. När vi kommer upp i de här i grad 1 till och med 4, då rider man oftast på sin egen häst. Tidigare red man även på lånad häst där, men i dagsläget så har allt fler gått över till egen häst. Ridbanorna är likadana, man vill ha lugnet runt omkring, man vill ha tillgång till att komma upp på läktare, kunna se och så vidare. Så att det är väldigt få saker som man behöver specialordna för att det är paratävling. Och den informationen försöker vi att gå ut med, men det måste alltid finnas några såna här dragpersoner. För så var det förr också, att de klubbarna som hade tävlingar, det var ju de som hade, kanske hade anhöriga eller barn eller så som hade en funktionsnedsättning. Och då var de drivande. Så att man behöver någon drivkraft som kan informera om att det inte är så komplicerat. Att man ska på ett sätt tona ner att det ska vara så mycket speciellt. För det är inte så mycket speciellt. Och se vad de här ryttarna verkligen presterar. För man framförallt nu när man rider på egen häst, då vet man att alltså, de har ju en vardag. Så de har ju en vardag precis som du och jag när vi håller på med våra hästar och så vidare. Och då tror man att det är så väldigt speciellt bara för att det ska vara en tävling. Men de klarar vardagen hemma. Och då klarar man så ofta så här också. Så att det är... Man ska tona ner besvärligheten. Jag fick min diagnos, min MS-diagnos när jag var 19 år. Så att jag gick odiagnostiserad egentligen i 5 år, men fick MS när jag var 19. Vilket gjorde att saker och ting började funka lite sämre. Då kunde jag liksom inte hålla på med hoppningen heller. Det var dålig balans och lite sådana grejer. Så att, då blev det dressyrsatsning fullt ut. På den nivån som jag ligger på idag, när jag är landslagsryttare för ryttare med funktionsnedsättning, så är det otroligt viktigt att ha ett bra team bakom sig. Så att när jag har ridit så är ju inte jag riktigt människa på ett tag, så jag kan ju inte köra hem till exempel från en tävling. Vilket gör att det är otroligt viktigt för mig att ha ett team runt mig. Min pappa och min mamma är ju ett stort stöd i det här, och även min man då, som inte heller är hästrädd. Ta hjälp av de ryttare som finns redan idag, vare sig det är på regional, lokal eller landslagsnivå. Vi alla kan prata för oss och vi hjälper jättegärna till. Vi har bra lösningar på hjälpmedel, vi har varit ute och tävlat massor, vi kan det här med rutinen, hur saker och ting ska gå till. Ta hjälp av oss som redan finns. Det är mitt största tips.